ska, Leif. Ja, men Billy. Vet du hur mycket det där är värt? Du skulle kunna sälja era godis i 10 år framöver. Nej, det är inte. Nu ska vi se det till änglarna. Åh, herregud. Godnatt, mamma. Hoppas du får det fint i himlen. Men gud förbannat, Billy. Ärtgärna. Hon är ju död. Jag förstår inte vad du säger. Det är ett lik du står och pratar med. Kom, vi har jobb att göra.